crooked little town. They were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. I hitched a ride. Thank you.
Take your heart one step at a time. In this time of crying eyes for children gone, have patience, 'cause I see that all around the world it's dying. The still monsters.
Dermatron som inte är intressant på vem de samlar. Då kör vi. Det är grupp 1 som vi kommer följa. Volymen var lite hög och mycket värre. Trada för vad då? Om du behöver vatten. Ja, sure. Säg gärna till om det är... Overkill, men tack. Med, ja, men då kan du dela med dig också lite gött till. Ska vi se vilka som inte är i samma grupp. Ska vi är det någon som saknar summon nu till Onyxia? Jajamän, snipe. Charlie, kan jag trada dig i vatten? Ja, visst. Yes. Får du dela med ja, dig? Jag kommer göra så här. Hörrni, om alla unmutar, jag ser att Safira har mutat, han är snabbt i Discord. Jag kommer ta en snipping tour. Jag skriver till Safira. Jag kommer ta en snipping tour och jag kommer lägga in det i gruppen som heter Raid, hashtag Raid. Och så får man gå in och titta där. Är man i grupp 1 så viskar man Dralys. Eller så gör man bara att alla lämnas i gruppen och sen så börjar vi invita allt eftersom vi blir. Ja, men alla måste ändå ut från Unyxias lär. Det får inte förstå något. Ja, men precis. Gå inte in innan. Det är jättedumt. Ja, bra idé. Vi står ju nästan alla. Roger, kommer du online? Det är jag online. Du är online i samma tid. Man är så full. Där ni kollar bättre. Ja, yes. Ja, du och Nixas där också, bra. Ger du mig att... Redan klart det. Jag kickar dem från grupp... Adralis grupp som inte ska vara i den gruppen. Ja, kicka fel grupp så kör vi grupp 2 i den här. Du är tot. Alla lämnar grupp. Alla lämnar? Ja, jag börjar. Alla lämnar grupp. Liva grupp så kommer Skampelina och börjar invita till grupp 2. Kör en grupp ett så att vi inte har två. Dralis, men du behöver inte lämna. Nej, men jag gjorde det ändå jag först. Jag vågade inte göra något, jag lyssnade bara. Jag började invita nu, jag vet inte vad jag tyckte. Ja, invita. Eller började invita du, Dralis? Ja, han invitar nu. Okej. Okay. Det var det här varför vi skulle ha en som invita. Okej, okay, vem invita till grupp ett? Nej. Dralis, gör om det till en raid. Och så kan vi... Ska göra det? Nej, det är ready check. Kära. Jag skulle ge er assistent. Ja. Mr. Want and Whispers. Jag är ju din grupp. Mr. Want! Nej, inte i raid. Har du stort som grupp? Jo, ja, han dök upp där för mig också, så jag reloadade ut. Charlie, kan du vispa skampen? Medias, gör vatten. Vem ska vispa skampen? Skampen, yes. Push. Jag har bara skitvatten. Jag är inte ens där och målvatt. Minus DKP. Nu kan vi hoppa in alla vi som är ett tag. Boys. Ni som är i Skampelinas grupp kan hoppa ner en raid-kanal. Yes. Lycka till. Nu blir det race, vem som klarar det först? Vi får se här. Ja. Skulle du prata... Ja, det ska vara rätt nu tror jag.
Är Mannis förvalpar mig? Ja, han var det ju bättre så. Utor, Whispera, Solny eller Scampolina? Ja, det var precis. Vanligt om det är någon som vill höra någon låt så är det bara att säga till i chatten så lägger jag till den. Sorry. Om okej eller? Vilka grupper kommer att gå till vänster? Ja, jag ska ta det alldeles. Vi tar det när vi kommer dit. Okej. Okay. Tänker så vi inte har alla majors på samma för då nej. Blir det whelp wipe. Sen så är jag healers utspridd också. Då är det reddishack. Vi kan hoppa ner allesammans. Den här fighten är inget DPS race. Är det alla på disk förresten? Ska någon ge mig raid leader så kan jag kicka igång raiden också. Trallis, kan du ge Evilynn raid leader? Och sen... fixar ni monster loot. XII monster loot. Frågan är ju hur fan man... Nu... Var det några som inte skulle ha en time... bonusen? Nej, det var väl det att vi som kom för sent han var ju bäret skulle också få det. Ja, mm. Det var så det var. Okej. Vad var det? 15 plus 5 idag, eller hur var det? Ja, 25 plus 5. Okej, okay. Så då gör vi en justering då separat för det. Ja, det kan vi ta sen. Ja, men då har jag leader nu, eller? Nej, dra all... Ja. Så, flyttat. Då kör jag igång redan. Vi saknar bara en salvation, så vi kan dra igång sen tror jag. Ja, du kan nog springa, börja springa på hullan, men vi tar lite lugnt nu. Jag säger det, att det är bara två andra bussar. Stött upp tanktarget också. Felix kommer alldeles strax att gå igång en Dragon Salvation. Vi ska se här, då ska vi se. Pudo, kan du köra? Eller vilken vill du köra? Hur fan väljer jag Master Looter då? Högerklickar dig själv på
loot options. Men var det inte, Saya som, eller ja, det kan jag okej. Okay. Eller aha, pass, du vill ge pass on loot. Du är högerklicka då, ja. Halstaget. Nej. Är det? Nej. Just nu är det group loot. Du trycker på hans och target. Master looter. Master looter först. Och sen kan du välja. Fail to change loot method of party members in combat. Oh, okej, okay, är ni fortfarande i combat? Nej, nu är vi. Så. Och sen. Så. Fail to change loot method. Ja, nu är vi party combat. I combat igen. Det står ju Evilynn efter loot master. Ja, men det är inte jag som ska vara. Men vi vill ha inga problem. Okej, jag kommer igenom taktik, Filip. Det vi kommer göra nu i fas 1, vi kommer sprida ut oss på olika sidor. Jag kommer gå igenom den när vi närmar oss fighten. Sen vi kommer låta Vents tanka fas 1. Och, vad heter det? Bram kommer försöka dra på så mycket frett som möjligt. Ta det lugnt på fretten, Anna. Försök inte oväga ut sådär. Det den här bossen gör, hon har en kliv framifrån. Sen har hon en breath. Så när vi pullar bossen, spring inte framför hennes mun. För då är det antagligen så att ni kommer få en massa eld i ansiktet och dö. Och det vill vi inte. Hörs allting bra eller är musiken för hög eller något? Så inte bakom hennes fot. Stå på hennes, vad heter det, högra bakfot eller vänstra bakfot så blir ni inte tid. För att hon slår er långt bort så kommer ni antagligen in bland rakarna. Och pullar, vad heter det, webs. Det vill vi försöka undvika. Vi kommer ta det lugnt i fas 1. Casters, att spara mana, se till att ni får mana innan fas 2 kommer. Fas 2, då blir det lite krångligt. Då kommer hon har en bild till slutet, fireball eller något sånt där. Och det den gör, den träffar... Ja, jag går igenom gruppen där det sagt. Fireballen träffar, det vill sättas fretten på. Så man vill försöka få att Brown ska ligga så högt upp på fretten som möjligt, men samtidigt inte bli träffad av bollen. Fireballs. Sen kommer det lite, typ tre webs åt gången som Millie får ta hand om. Sen ibland, det stora abilityn hon kan göra i fas 2 när hon är uppe i luften, det är deep breath. Det är att hon kommer göra en diagonal ability över det, där hon dras från en sida till andra sidan och gör massiv damage. Ja, man dör ungefär om man inte flyttar på sig. Det som är viktigt då, om hon skulle vara nu i luften där hon är nu, då skulle man till klockan 3 och 9. Sen kan hon flytta sig till exempel och sover 4 och då sticker hon till 10. Då ska man till 2 och 7. Så man försöker hålla lite koll vart man ska när hon flyttar på sig. Jag kommer försöka annonsa så bra som möjligt hur man ska flytta på sig. Sen runt 45%, då kan vi lugna oss med dots. Brown, du börjar jaga henne hela tiden och ställer dig under. Och när hon, vad heter det, landar, bara försöker bara ta upp henne. Är det så att Brown inte skulle få aggron när hon landar, då skulle man ha DPS. Det som är viktigt då, det är att du springer till tank position. Det gör inget att du dör eller något sånt där. Bara du springer till tank position så man inte breffar eller knivar eller vad som helst på raiden. För då blir det white. Och vi klarar det här så enkelt som möjligt. Sen kommer hon också fira då i fas 3 när hon landat. Och skjuta lava ur marken. Så det är fear wards på tanks och sen försöka använda bandage emellan liknande. Vi kommer göra som så att vi har grupp 1 på vänster sida. Grupp 2 på höger. Grupp 3 plus Rufio. På... Men vet du, när vi köper bara grupp 3 på vänster sida, grupp 4 på höger, grupp 5. Ska jag flytta en? Sådär eller? Blir jag bättre? Det ser faktiskt bättre ut. Men vänster du med hur du ska göra det i fas 1 att du tankar henne?
Och du vet att du ska tanka den också. Jag fick också fear ward, det var smärt. Det är lite jobbigt då, ja. Det skulle bra på någonting. Så jag att vi ska köra. Men vi gör det försök så får liksom att känna. Är det något du kanske har missat på? Nej. Låter bra. Ska vi se, vad är det så här full warning 10 hemma? Kan vara lika bra att dra en greater fire protection potion nu direkt, va? Jag är greater än en snorius. Undra åtta virus. Det är lugnt. Hur är det, man drar full timer? Är någon som kan? Ja, okej, jag gör det. Så gör vi klick. Det är 10. Ja, då är vi redo. Då kör vi. Ja, kom ihåg, spring inte framför hennes mun nu när vi springer in med tanken. Du kan pulla bak henne lite mer, Vents. Det kommer inte alls nu, grabbar. Alls. Var det mycket, eller? Nej, ett par stycken. Ja, men ni fixar det, va? Vakta så alls. Mm, så att ni står liksom emellan vet bena. Jag kommer köra kanske shadow när hon är uppe i luften, Miley. Jag tror att vi kan vänta, om vi kommer få välp, vänta med DPS, vänta med DPS. Ta välp sen först. Nej, det, ni tar agg då någonting. Eller? Ja, ligger för högt på... Ja, kolla, håll koll på det grabbar. Vi kan ta en combat rest på XAJ kanske. Och sprida ut så inte flera blir träffade utav samma boll. Full range. Så nu är det 3 och 9 matcher. Jag kommer åka på breath. Nu är det 2 och 7. Man ska springa. Om det är dit det är.
Nu är det 3 och 9. Alltså springer vi dit för. Ja, bra, det är bra. För att börja efter. Försök att slå henne i luften. Jag har öppen allt nu bakom. Men nu ska vi stå vid 12 och 6. Vid dikret. Snabba er. Fortfarande 12 och 6 vid brett. Kommer så att landa. Sluta med dots. Var med och poppa Reckless Brown. Nu landar hon. Och då är spring på tanken. Fan, du springer till tank position! Ingen DPS, ingen tar lugnt för DPSen. Ja. Nu tar vi bara lugnt. Va? Bubbla, Dina. Den är... Hoppa dig själv. Nej, jag kan inte. Okej, nu tar vi bara lugnt på fighten. Se till så ni inte blir tailswipade nu. Jag tror vi kan börja DPSa. Se till om det är mycket ads. Använd bandage och lik. Mally ska ha kombat rest, men nu ska vi se här. Vi tar det för en healer går ner. Hur är healer i mana? Ja, 75%. Samma här, typ lite mer. Är det någon som är innovativ? Alex, har du innovativ för dig? Men, ja, ni kan gå DPS. Om ni låter på mana så kan ni vunda bossen. Nu är hanterbart. Gör inget dumt nu bara. Dra ner aggro och spring till brand direkt. Jag måste missa det i alla fall. Bra. Ja, lugna er nu. Vi kan wipa fortfarande. Ja. Way to jinx it, my man. Way to jinx it. Lugnt och fint. Det här är inte bra. Bra jobbat, grabbar. Såja. Nu, snyggt jobbat. Bra jobbat. Ja, det är fint för dem. Ja! Ja! Skönt. Vilken trinket. Oj, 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 oj. Max bit dax. En manatick. Trinket är ju bra för alla healers. I grund och botten. Vem är det som kör? Du Tottel eller?
Nej, det är Sayai och Dane tror jag, eller? Totem, du kommer behöva göra, för jag tror att både jag och Sayai vill ha Sharded Scale. Ja, men vi heter det. Ja. Ja, du, vi gör så här. Totem, du kommer skriva. Och sen så kommer du länka ett. Sådär. Ja, fyra. Okej, okay. Det är bara så jag skriver. Ja, och sen så kommer du whispera dig. Då säger du, när du kommer ut. Ja, vi kan ta den först. Mallis, jag vet inte om Mallis ska till den, men Mallis ska ha 20. Mallis, jag vet inte. Det hände inget, jag skrev speed-diter. Skriver så här. Är du utropstecken? Nej. Det var jag som skrev fel. Det var jag som skrev fel. Nej, helt slash det kopier. Bid, mellan slag bid. Bid, ja. Och sen slag. Och så klickar du länk item. Ja, så. Nej. Byt upp den. Du får göra hur du vill, bara inte skicka det här till någon annanstans. Så där skriver jag. Men det hände inget. Det är rätt. Är det bara bild eller? Utsträckning? Ja, det är raid assist. Ja, jag fick upp den. Jag med. Ja, för totalt vi inte upp den. Vi gör så här. Jag ska göra en sak med sig. Ska det vara stora bokstäver eller så? Det är jag som har begärt så här. Nej, det är jag. Det heter det. Jag måste logga. Då fixar det. Det är ingen fara, det är ingen fara. Säg jag sköter utdelningen. Säg jag kan sköta utdelningen. Jo, det är mitt i kopia don't do. Det var det. ADHD. Så ni vet. Det är lite längre. Jaha. Okej, då kör vi på här. Vad har de som joinade nu? 15. Frågan är... Eller? Vänta bara. Ja, nej. Ska Misaka, ska han... han måste ju promotas. Står som... Samma med Maldis också. Står som 12. Jag ser inte heller min DKB-snipe.
Nej, vi kommer lägga till er tyvärr efter nu då, i efterhand. Men ni kommer fixas så att ni kommer med och får den DKP ni ska ha. Så ni behöver inte vara oroliga. Vem var det mer? Mallis? Och Snipes. Yes. Snipes. Så. Hur mycket är den nu då? 20 kvar. Evilynn. Vad sa du? Hur mycket har de fått nu då, de första raiden man var med? Jag tänkte de som vet att de ligger på. Ja, det är 5 för bossen. Och sen så var det väl... On time bonus. Vänta lite där. Kan vi ta det lite lugnt sen efter det här itemet med bindningen så vi får reda ut räckliga grejer? Det är bra. Mallis. Oj. Då får vi se. Snipes du till med DPSen på UDRS, eller hur? Japp. Yep. Misaka och Mallis, ni gjorde requestet i UDRS, eller hur? Där har vi svaret på den frågan som vi alla ställt oss. Ja, men vänta, får jag bara ge dem DKP:n som ska... Och Snipes, hur mycket var det där? Snipes, det blir... Nu ska jag tänka till här. Där får du nyxiga. Time. Är det va? On time. Där. Och sen var det... Det borde vara alldeles just nu. DKP en timme gör det ju också. Ja, för allihopa. I Raiden. Alla andra har fått det bara de här tre som... Inte. Lägger vi till det på de tre också? Så. Även fast man var offline i Raiden. Tänker jag så. Ja, men du var redo. Ja, jo. Det var bara att vi ville göra klart med DKP för alla inblandade innan vi började bidda egentligen. Du var ju snabb att bjuda, men det är inte det meningen att det skulle vara illa för någon, så att ni vet det. Så kör vi nästa item, Anna Nido. Better one. Can you believe this world's yelling out?
det beror på hur mycket du drar ljus bakom tandbenet. Ursäkta Malis, men det har egentligen bara med dralys, jag tror. Vinner du så ska du vara kvar i raiden. Du kan inte vinna om du inte är kvar i raiden. Ska vi testa igen om du går och trada? Nej. Nej. Jag tror det är en fördel om du whisperar, säger. Ja, det funkar ändå. Ja, det funkar ändå. Så var det bait. Jo, det funkar då. Det är bara... Lägger fan korten på bordet. Ja, raid, kill the whisper. Men kan man bidda en gång i raiden och sen whispa något helt annat? Till det tror jag inte. För jag tror inte jag vet inte om Rens bid acceptades där till exempel. Det får du jättegärna kolla, så jag gör det. Ja, bra. Jag vill bara vara 100% säker. Jag gillar att det funkar också. Vad fan ska jag med den till? Let's go! Den är till Melis i första hand. Är den? Eller fist damage. Första hand, Melis har den, så en upgrabs för alla andra. Men Hunters kan väl också? De ingår ju. Ja, förlåt, ja. Hunters physical damage. Ja, physical damage. Åh, oh, det är tack och tanks. Ja, det är bara jag som dum i jävlar! Grab. Det är att de får göra någonting med sin DKB, är det inte det? Bra jobb, Bob! Jag skillnar det lite här. Du kan uttala det här. Leva heter han. Nej, han har det. Det funkar med han där, jag tror. Grattis, Misaka! Thank you! Rakt upp och ner, för lite DKP. Men jag gör domen nu då, jag vill ha Ancient Petrified Leap också. Ja, då väljer jag skinner här då. Ja. Vad kostar de på AH? Som inte så dyra innan, det är väl. De wipar en gång. Haha, vad är det? Kan ge mig... Eller nej, posta scalen. Det var inget. Jag postar det. Ja. Till Bacchus Bank. Yes. Och så lyssnar vi så här allihopa. Vill man gå och lyssna på Under Raiden? Mm. Så stör man inte dem. Nej. Så man går in och så håller man käft, typ. Sjukt bra jobbat. Folket. Ja, kul. Ja, mycket fint. Innan ni lämnar raiden också, så ger vi för full raid, så att vi har raidat i 3 timmar nu. Ja. Nice. Men jag avslutar raiden då i veckan på er. Grejen. Ja, då kommer den ju ge för den timmen vi har varit här, så att säga. Mm. Och sen så lägger vi på... Nej, du har redan lagt till den där.
Jag ändrar raiden nu. Så. Ja, ändra raiden nu så ser vi hur det går. Så. Raid completion fick vi 5 och så ger vi oss 2 eller 10 DKP till. En till DKP 5 för timme 2 och 5 till timme 3. Får man inte 2 DKP för när man är jävligt duktig på att komma till sig? Där drar Lys för minus 2 DKP för att han bara har kört. Och så skulle vi det skulle läggas till för timme 2 och 3. Ja, precis. Så 10 DKP extra. Och 3. 10. Just. Så. Det gick in, va? Det gick bra att leva raiden. Ja, det är innerskap plus 50 DKP för att vi körde ur där. Och wipa 3 gånger. Nej, jag missar portalen. Plus 100 DKP för att vi väntar på att få flytta dit där. Vad missar du, Evelyn? Portalen, den släcktes ner precis när jag tryck. Nej, jag tror att det var något illa som att man missar och... Nej, för att nu är han inte här. Men det är som att man missar att skinna på Nyxka, så man behöver åka tillbaka ja. Men nej, jag är inte Skampelina. Det är lugnt. Gick det bra att leva raiden förresten? Ja, nu är det klappat och klart allihopa. Bra jobbat! Fan, får vi 4 heads? Jag ger 2 heads läckande då. Det är gött att se att vi kan det här. Det är det som jag menar att man måste vara soft på raids. Kommer alla ha heads? Ja. Okej, vi hade nog klarat det här med 4 personer. Det är bra. Helt ja, jag tror vi har tagit upp på 15. Ja, nu ska jag gå ner då. Vi lyssnar på mannen bara. Ja, min tur. Tack för raiden, boys. Tack för fan. Då går vi ner och tjuvlyssnar på hur det går för dem. Ja, jag håller med. Alltså, för i helvete. Sluta hoppa in i Discorden. Säg. Skit i oss. Fireball på byggas, akta. Bra. Vi har whelps på Mosebo. Måste ropa när vi har whelps. Här var det lite mer irriterad stämning. Yes, håll upp en dots på Nyxia. Vi får ner henne. Rakt upp så det är helt lodrätt från norr. Så det är sidorna som vi ska stå på. Kom ihåg att ni har bander som är lite press också. Red, akta, ut på sidorna, ut på sidorna, ut på sidorna, står inte norr. Ja, oh, helvete. Men det gick okej, men det är stort. Nu skulle vi köpa in lite exemplar. Fireball på gång, så akta. Fortsätt en damage. Whelps framme nu på höger sidan. Kom igen nu boys, den här har vi. Red, red. Helt solrätt. Öppna salen eller bara utan ikan. Nej, men jag har mandat på det. Väldigt snäll snart. Nej, vi har tappat jättemycket dots. Ja. Whelps på vänster. Stå så, kom ihåg det. Jag fick inte upp det igång. Kan vi få en kombatress på... Eller ska vi vänta på den kanske? Jag tror vi chillar på den. Faktiskt. Fireball på Kuzu, vänta. Fortsätt en damage. Fast 3. Är det fast 3 eller lugnt med inga wells? Sluta dotta nu, sluta dotta. Ja. Kasta in, kasta in, kasta in. Ingen damage. Rufs, ingenting. Jag är fear up. Ja, nej, men det kommer nu. Healar Rufs,
gillar grus. Bra, döda whelps, döda whelps. Tack, rör honom till mitten. Bort från raiden, tack. Bra, grus. Chilla lite grann på DPS tills han har fått upp sina sanders. Och akta er från skåran. Vi vill inte stå i skårorna när elden kommer. Vi kan nog börja kasta frostbolts. Recklessness ligger uppe nu. Tyvärr är Charlie död så det blir ingen elements. Ja, kör på. Så ägen då. 40 sekunder till. Hur har vi det med Fear Wards på tank? F har tagit ganska lite mana som fyra och lite mer mana som fyra på ett tag. Jag har ingen... Använd bandage, ni som kan. Potta, ni som kan. Heala Gus. Sagt, så länge vi har healers nu på tank så är det bara smooth sailing. Vi ska inte ens ta damage utöver om vi har otur och blir feared in i en spricka. Vem ska ha? Safir kan ta mig grann, så är det mycket så. Ja. Ja, dåligt. Du står compensator, du står farligt nära en spricka, så rör på dig. Bra, tack. Fyra har den. Tack. Högsta i mitten på en sten, alltid. Vad sa du? Rufs där, just det. Nej. Jag kommer att rösta. Rufs, spring till tank. Ja, jag försöker. Jag har kommit så långt. Bubbaren. Håll upp i gåse. Bandagera om vi kan. Nej. Just, du står jävligt nära en spricka. Så var försiktig. Nej, jag råkade poppa två whelps. Där tycker jag aldrig av någon jävla anledning. Ja, ska vi bara wipe och köra en runda till? Ja, okej, vi har fått komma whelps. Nej, men fortsätt. Nej, fortsätt. Kör på. Ta. Alltså, den här fasen är lugn. Alltså... Röda whelps är bara som är flera. Det är healers det är tight för. Vi har en. Vi har... Nej, vi har för lite DPS vid liv. Vi får wipe det också. Det var breathen som gjorde det, grabbar. Vi måste ha fokus på breathen. Det var fem personer som tog i första breathen. Det går inte när vi får det. Alltså man hinner springa ut också, även om du står mitt i smeten. Det är bara alltså, spring på en gång. Ja, men även om du inte har deadly boss mods eller något sånt där. Vi har så god tid på oss på breathen. Alltså det är bara spring ut. Gör ingen DPS. Spring ut. Ta det lugnt och sen börjar DPS när du är på plats. Det är ingen stress. Det är bättre än vad det var förra, så att nästa gång så tar vi det. Det är inte mer än så. Ja, hade vi inte dött på Breath of the Wild? Ja, vi hade haft två kills. Håll ett litet öga hela tiden på era minima. För sol, spammar. Ta inte just centerpingen som allt, utan det är ganska brett ändå, så stå så långt upp mot väggarna du bara kan. Varför hoppar folk in i vår kanal hela tiden? Jag fattar inte det här. Ja, de vill höra våran raid. Nej, men till nästa gång, håll er gärna borta från att joina in. För att det är en jävla massa oljud som stör i kol och allt sånt där. Det är jävligt jobbigt. Fan, det var fyra gånger de var på det när vi... Ja, det laggade lite för mycket. Det är alltså... Nej. Ja. Ja, jag märker att jag tänkte vad fan. Ja.
Ja, oh, det blev lite jobbigt när den kom fyra gånger på rad för oss. Vem fick scenarion head i eran grupp? Var det någon druid? Dralys. Kul. Och vem? Men det var väl den andra som blev det. Vem fick dragon som grabbet? Var hade Rufio. Gött. Det är gött att han äntligen får loot. Men det var bidda mot folk i eran grupp. Jag stänger ner screenen. Det finns inte så mycket mer att kolla på här. Jag kommer inte sända raids på torsdag. Eller raiden på torsdag kommer jag inte sända på London. Men vi kör vidare på tisdag. Antar jag. Om det är en raid då. Annars är det nästa torsdag. Eller kanske någon random. Random stream. Men det är så bra.